medelålders kvinna söker medelålders man med hyggligt gott om pengar och en väldig massa kvar. Några barn är inget hinder, ja jag har en dotter själv. Men hon har en tendens att dra iväg när det blir kväll. Och då sitter jag där ensam, ritar nya gråa hår, ser något meningslöst på tv, räknar igenom mina tår. Det är då jag fantiserar och hoppas att du finns. För det som jag behöver nu, det är min prins. Oh. Du ska vara glad och ärlig, allsam och sensuell. Ifall jag är besvärlig ska du ändå vara snäll. Den famnar jag behöver, vara vuxen och stabil. Har distans och kunna tackla små bekymmer med ett smil. För jag vill inte vara ensam, inte veta gråa hår. Jag vill inte se på tv, inte räkna mina tår. Jag vill inte fantisera, jag vill veta att du finns. För det som jag behöver nu, jag får många svar.